Vad heter hon? Katara. Bra! Duktig! Kan du säga Katara? Fast du har nappen i munnen. Ska ni borsta tänderna? Kom, ska vi borsta tänderna. Ska jag göra tankar om det? Vad gör ni andra när ni är barnlediga? Alltså, jag har ju tänkt att jag ska festa. Först vill jag städa hela hemmet, sen vill jag ut och festa. Men det blir inte så mycket med att dricka vin och somna på soffan, tror jag. Fan! Kanske ska jag fråga om det är någon som vill mysa med en liten film idag?